Hej alla Kläppenvänner och hjärtligt välkomna till Kläppen idag. Vilken fantastisk torsdag, Bella. Men verkligen. Vi är ute och svänger och det är helt fantastiskt för i våra nerfarter. Vi fick ju lite kallsnö häromdagen. Ja. Och det har ju pudrat upp och de har blandat upp snön. Ja, men det är helt underbart i våra pister. Det känns ju nästan som att man är i början av säsongen, faktiskt. Det är sån kvalitet. Det är verkligen synd att behöva stänga nu efter påsken precis. För det är ju faktiskt bara någon vecka kvar innan vi stänger för säsongen. Ja. En och en halv om man ska vara noga. Men till helgen så händer det ju något spännande. Redan imorgon börjar Ski & Snowboard Festival. Vad händer då? Ja, precis. Det startar ju redan imorgon och då kommer ju några stora artister hit till Kläppen. Vi har ju bland annat Amazon med flera. Och sen så har vi ju massa snowboard och skidtester. Ja, det blir ju så kul kunna testa nästa års Burton-brädor. Flera av skidmärkena kommer på plats. Så all möjlighet att prova verkligen nästa års utrustning. Ska du prova några skidor? Ja, men det lär jag ju göra. Det måste man ju passa på. Det är inte så ofta man får tillfället att testa nästa års produkter. Så är det ju. Men vi har ju fantastiskt fint på hela berget. Vi har bra med snö med tanke på den här nysnön som kom häromdagen. Och jag var ute och flög lite drönare här på förmiddagen. Vi får se här. Visst är det härligt? Oh, man ser ju verkligen hur mycket snö vi har på hela berget. Och det är ju vitt och härligt i alla våra nedfarter. Ja, och i längdspåren också på toppen. Men du, om man vill besöka oss nu, finns det möjlighet? Ja, men vi har ju faktiskt en specialare nu inför den här festivalhelgen. Det är ju fredag till söndag som man kan komma och göra riktigt bra deal. Sen har vi ju påsken kvar. Herregud. Då måste man ju komma. Massa aktiviteter som händer över påsken. Samuel, vad händer över påsk? Det är Chinese Downhill, familjemångkamp och lite annat smått och gott. Men ni hör, ja, massvis av roliga påskägg öppna. Ja. Det blir jättekul. Gud. Och det är ju så här, ni hittar all info på klappen.se just om ni vill boka då sista minuten för att komma hit till helgen som kommer alltså. Redan, man kanske redan vill komma ikväll, torsdag. Men annars finns det ju boende som du säger, fredag till söndag. Och vill man boka påsken så finns det ju första delen i vecka 15 en deal där med 20% rabatt. Precis. Och det här vill ni inte missa. Det här underlaget i de här pisterna, det är så grymt för er just nu så att ni bara måste komma. Så hjärtligt välkomna hit till finalen på Kläppen. Nyttja de sista svängarna innan vi stänger för säsongen. Och du, gillar du det här så dela det här med alla dina vänner och bekanta. Jag hoppas verkligen vi ses på berget. Hej då!